Stunden. Det var en underbar romans. Nu är den över. Ingen sista dans. Aldrig mer. Inte en chans. Inga fler långa promenader. Inga fler minnesvärda bravader. Inga fler gemensamma eskapader. Smärtan bedövar. Den söver. Mitt forna liv är helt över. Det kommer bli många mörka dagar framöver. Men om jag skulle få en andra chans, skulle jag föra bort henne någonstans och låsa in henne med en vild schimpans. Schimpansen skulle då ta upp sitt bajs och kasta det på henne. Det vore fett nice. Medan jag tittar på och äter babymajs. Poesi lindrar ingenting. Det är dags att ta chansen. Imorgon så tar jag bilen och åker till Skansen, där jag sedan kidnappar schimpansen. Jag har redan kommit på en stabil struktur. I min källare står en stadig stålbur. I den ska min kärlek antastas av detta vildsinta djur. Polisen kommer att leta. Men det finns inget hopp. För när de veckor senare hittar en sargade kropp, står jag triumferande på Mount Everest topp. Eventuellt viftandes med min lilla snopp. Nu är det slut på allt impulsivt våld och spex. Jag och schimpansen ska äta middag. På menyn står Tex-Mex. Vad händer sen? Jag hoppas på lite vin och oskyddat sex. Vi ska rymma iväg tillsammans till Italiens bukt. Sitta och mysa. Njuta av all exotisk frukt. Jag och schimpansen andas in havets friska lukt. Vi har rest runt i 6-7 år. Barn har vi fått med onormalt många tår. Sex mellan raser. Ja, det är oftast så det går. När allt var som bäst krossade djuret mitt hjärta. Vänta, måste ta en paus. Ska bara fjärta. Jag är nu ensam igen och ska leva med denna smärta. Det var en underbar romans. Nu är den över. Ingen sista dans. Aldrig mer. Inte en chans.